Ska vi köra igång? Ja. Podda? Ja, man det. Men du, borde man inte börja med något sånt här hej och välkomna till dagens avsnitt eller något sånt där? Något sånt? Jag vill ju bara köra min klassiker. Ja, men ska du inte göra det då? Ska vi köra den även här? Alltså, den har varit med i typ 5 år, så why not? Yo hörni, what's up? Välkomna till en ny video. Hoppas allting är bra med er. Jaha, video? Nej, det är faktiskt podd. Vi ska podda. Vad har vi gett oss in på? Men vi filmar ju också. Så om man vill Gör se detta så kollar man ju på YouTube-kanalen. Ja. Så det är både, vad ska du säga då i framtiden? Det här skulle bli en stående grej vi gör i varje avsnitt. Yo hörni, what's up? Välkomna till ett nytt avsnitt. Hoppas allt är bra med er. Ja, det är bra. Mm. Så du inte säger välkommen till en ny video /podd. Det är bra, kom ihåg den. Ja, absolut. Ha? Alltså jag känner när vi gör YouTube-videos då är det liksom väldigt specifikt oftast vad det ska handla om. Ja, men nu det. är liksom, sitter vi här och vad ska vi prata om ens? Vi har lite cues uplinade men det känns så stort och löst. Ja. Alltså jag är som ett frågetecken. Alltså verkligen. Men jag tänker vi ease into it lite grann. Ja. Du och jag har varit åtskilda nu på förmiddagen. Ja. Vad har du gjort? Jag har haft en dansklass med Scandinavian Dance Academy, fast deras danslinje SDE. Danslinje Och för de som 2. inte vet vad det betyder och vad menas med Alltså det? man går en dansutbildning liksom på dagtid. Alltså en utbildning, inte bara att man går och dansar utan man betalar för en utbildning. Vad ska Hur gamla är de då på ett ungefär? De går ju, det är efter gymnasiet i alla fall. Mm. Vad är man då? 19 plus. Ja, precis. Ja. Hur gick det då? Det gick bra. De är väldigt duktiga. Och jag hade kul. Och nu är jag efter det, alltså jag är helt slut. Det var som att jag tog all min energi. Så tack för att du har köpt en Nocco till mig här. Of course, vi var tvungna att testa den nya. Thank you. Du då, vad har du gjort? Nej men jag känner att, du vet, när man har fått ett nytt jobb och så första dagen på jobbet när man kommer superpiffad. För jag stod verkligen och tänkte på det när jag stod i badrummet förut och fixade mig, att så här mycket kommer inte jag fixa mig till varje inspelning. Eller? Nej, det kommer jag inte. Nu kanske inte ni tycker att jag är så fixad, men du vet, jag har stått och shavat skägget. Det skägg jag har i alla fall. Steamat kläderna och hållit på. Men jag tror de flesta gångerna kommer jag nog komma i keps. För det är en grej med mig. Jag gillar inte att fixa håret. För jag tycker det är så omständigt och tar så lång tid. Ja, men du ska inte säga något. Nej, jag fattar att det är Det krångligare tar för så dig. lång tid. Du gör det på 10 minuter. Det är inte lång tid. Alltså grejen är att ska jag fixa håret, jag måste duscha. Jag måste ha nyduschat hår för att kunna fixa det. För jag kan inte fixa det dagen efter, för då har jag koslicket och grejer som du vet ligger som en jävla fjäder upp. Och då är det kört. Koslick, vad är det? Har du inte sett det? Jo, på dig, men jag har aldrig hört någon säga koslick. Jo, det finns en meme just för killar när de ligger och sover. Och så är det en bild på en snubbe som ligger och sover. Och så är det en ko som typ hissas ner från taket. Och så drar kon ett slick i håret. Och så har man exakt den böjen på håret när man vaknar. Okej, jag brukar säga Vet att det är som en fågel. Jag tänker inte googla det åt dig. För det här är ju faktiskt vårt första någonsin poddavsnitt. Ja. Som vi har själva. Vi har varit med i andras men inte själva. Nej men precis. Och det är ju en stor grej. Ja. Och då tänker jag, det finns ju säkert folk här som inte har någon aning om vilka vi är. Tror du verkligen det är någon som lyssnar som inte har någon aning vilka vi är? Jag vet inte. Alltså jag skulle kanske inte trycka på en podd som där inte har någon aning, om det inte handlar om något specifikt ämne liksom. I don't know. Ska vi dra en liten kort intro om oss själva eller? Är det du försöker på? Jag vet inte. Kanske. Men vi gör det. En kort, det behöver inte vara långdraget. Vi kan inte hålla på att vara långdragna. Nej men vi drar en liten på. För även om det är folk som vet vilka vi är som lyssnar på det här. Så behöver de bli påminda. Nej, man vet ju inte när de har anslutit på vår resa så att säga. True. Så, låt oss ta det kort från början. Det började 1993 och 1992. Nej, men först och främst, jag och Julia är ett par. Utifall någon missar det. Ja, för det. Och vi träffades hösten 2017. Oj, höst också. Ja. Det var specifikt. Ja, jag minns. Vi skulle dra det kort. Då jag bokade dig på ett dansjobb. Löven föll utanför. Jajamän. Regnet smattrar på rutan. Nej, inte så. Sluta nu. Dra det kort. Ja. Nej, men gör det själv då. Nej, jag hatar det där.
Alltid när folk frågar så här när vi är i sociala sammanhang och grejer. Hur träffades ni då? Och så bara kollar vi på varandra och bara, ska du eller jag? Nej, det är alltid du. Ja, det blir alltid jag. Du har liksom det ansvaret, du tar den frågan. Hösten 2017 träffades vi. Sen därifrån det var på ett dansjobb förresten, så klyschigt som det kan bli. Vi träffades via dansen. Sen blev vi ett par officiellt i januari 2018. Våran årsdag är, ska vi se, för det här glömde jag bort i år. Jag fick så jävla grov ångest. Fick du ångest för det? 8 januari är våran årsdag. Skriv ner det. Muy bien. Jag vet inte varför, men skriv ner det. Varför ska de skriva ner det? Okej, och fortsätta. Och sen hösten samma år, alltså 2018. Hösten, det är våran tid. By the way, det är höst nu när vi spelar in det här. Alltså. Ska vi inte bara döma podden till hösten? Ja, hösten. Hösten med Nina och Julia. Eller Östen med resten kommer jag tänka på nu. Va? Vilket jävla band. Håll dig till ämnet. Och hur går den? Åh Maria, vad gjorde du med oss? Så kan jag med. Okej, så hur träffades vi? Så dålig idé där alltså. Nej men då, hösten 2018, då gjorde vi audition för att vara med i Talang. Och det här var ju något jag hade drömt om, alltså långt innan jag träffade dig. Vilken låt dansar vi till då? Ja, men jag försöker hålla det kort, men vi också göra det lite intressant. Okay. Låten som vi uppträdde till i Talang, det var ju inte den första vi skickade in. Nej. Vi föreslog ju kanske 2-3 olika nummer. Men sen valde de faktiskt att de ville ha då Closer som vi körde. Ja, det var ju tur det. Sen sändes avsnittet februari 2019, så vi kom alltså med i programmet. Och sen kort därpå så, för så här var det, vi fick alla 4 ja av juryn. Men vi gick inte vidare till semifinal för en till gallring därefter nämligen. Och det här visste vi om inför att programmet skulle sändas. Så vi tänkte, okej, vi kommer bara vara med i auditionprogrammet. Hur nyttjar vi det här på bästa sätt? Och det var då vi kom in på sociala medier och det vi sitter och gör idag. Så då började vi med YouTube. Och vår första YouTube-video var när vi reagerar på vårt eget talangnummer. Herregud. Och då vet jag, då hade inte vi ens egen kamerautrustning. Vi lånade från din skola då, för du gick Mediainstitutet. Pluggade till tv-produktionsspecialist. Jajamän. Och sen där kort därpå började vi med TikTok, för du fick tips av en kollega att vi borde skaffa det. Som jobbade som sociala medieexpert. Och det var ju tur att vi lyssnade på henne. Ja. För inte för att skryta, men fasen vad bra det har gått. Ja. Alltså det har ju förändrat vårt liv. Ja, verkligen. Sjukt. Sen dess har vi dansat på sociala medier. Vi jobbar också fortfarande, kan man säga, som frilansare inom branschen som dansare och koreografer och undervisar som du har gjort idag. Och Ja, precis. Vi är professionella dansare som var med i Talang, och därefter fick vi mycket följare på sociala medier för att vi dansar och gör massa knäppa saker. Som det här. Det spåret är det. Kalla oss vad ni vill. Dansare, kreatörer, dancefluencers, jag vet inte. Ja, jag vet inte, tycker det är jobbigt när man ska sätta en titel på det. Jag vill inte sätta en titel, för vi är liksom lite, eller är det folk kallar så här många entreprenörer, eller vad kallar de det? Nej, multi-entreprenörer, jag vet inte. Mångsysslare, men det är inte lika fint ord. Nej, kalla oss vad ni vill, men vi är dansare som tar oss fram i livet på ett sätt. Men jag tänker att då kanske folk undrar sig, jaha, men om de är dansare och håller på med sociala medier och sådana här knasigheter, varför startar de en podd då? Om det är någon som tänker så negativt där ute. Jag vet inte. Jag bara utgår från att alla tänker negativt hela tiden. Ja, och då är min positiva tanke, why not? Om vi ändå gör allt annat, varför inte testa det här? Och jag tycker det här är ganska skönt. Jag har velat podda länge. Inte för att jag har något speciellt att prata om, utan bara för att jag gillar att prata. Och allt annat vi gör, det är så här, det ska repas, det ska vara perfekt filmat, det ska redigeras och det ska vara så perfekt hela tiden. Jag vill komma någonstans och bara vara mig själv och avslappnad. Ja. Så jag menar, typ, här sitter jag i svettiga danskläder, precis kommer från dansklass, medan du har stått och fölat håret hela morgonen. Kontraster. Och jag vill bara vara liksom, inget manus, inget, bara vara mig själv. Känns man
missförstå mig rätt, man är ju sig själv alltid på sina plattformar också, men det är ju ändå sin bästa sida, förstår jag menar? Ja, men så är det ju. Sen tycker jag är väldigt lockande format och så här bara sätta sig ner en timme, bara få snacka lite djupare om oss, vilka vi är, så här, om vi går igenom något speciellt eller saker vi har reflekterat över, eller bara gå djupare in på vår historia, vad är det vi egentligen gör. Taggad på att ta in frågor också och snacka om saker som folk undrar. Och gäster. Till skillnad från en Q&A på Insta där du så här, du får svaret på typ så här, hur träffades ni? Så kan jag svara det 3 rader med text. Alltså det är så här, det sammanfattar ju egentligen inte hur vi träffades. Och det är det som är lite kul med det här formatet också, och som jag även gillar med YouTube i allmänhet. Shoutout till er som kollar på våra YouTube-videos. Jag själv börjar ledsna lite på det här short form content, för att allt går så sinnessjukt snabbt. Alltså det ska vara hook och det är bara bam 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 och undertexter som bara poppar upp på olika ställen i videon, olika färger, olika storlekar. Men det är lite det jag menar också. Det lite går in i det jag sa, det som ska vara så perfekt och det ska vara där. Ja, för mig är det mer det blir så, men förstå, för att fånga tittaren. Det är så kort, så det på något sätt känns, det känns som att det här formatet är där vi kan vara liksom 100% äkta. Ja, men också när man själv sätter sig och kollar på en längre YouTube-video som det här blir, eller lyssnar på ett längre avsnitt, då går man in i mindsetet att men okej, nu ska jag lyssna på det här en stund liksom. Istället för när du scrollar på telefon, då har du ett attention span som är på några sekunder liksom. Men det är precis det jag menar, och då blir det ju väldigt tillfixat. Jag kan inte sitta så här och fundera på vad jag ska säga. Nej, exakt. Jag måste fånga tittaren direkt. Och här, ni som väljer att kolla på det här, lyssna på det här, well, thank you, kul. Jag är taggad på att se vad det här med, jag är nyfiken på vad det här kan bli med podd. Jag tycker det känns trevligt, det är kul. Bjuda lite gäster, ta upp saker, frågor, fördjupa oss i ämnen. Jag ser fram emot den här resan, och det här är första avsnittet och jag tror det kan bli väldigt, den här resan kan bli kul. Ni hade väl haft en ljudeffekt på bordet där, applåder till oss själva när du säger det här första avsnittet. Kan du lägga in efterhand? Eller då kan vi liksom till och med gå in på det här, ska vi gå in på namnet? Ja, det har ju varit heta diskussioner om det. Ja, och då är det så här att vi har funderat på det här en podd då ett tag. Och vi har frågat folk i branschen, folk som vi känner bra, nära vänner, föräldrar. Så vi har pratat med de flesta. Och alla har... Eller föräldrar, jag har inte sagt till mina föräldrar. Nej, okej, inte mina föräldrar då. Men de är ju följer väl med... Jo. Jag spelar ut på nära vänner, baby. Ja, jag tror mina föräldrar är på nära vänner. Va? Har inte du det? Absolut inte. Va? Det är samma typ som med Snapchat. Du vill inte ha dina päron på Snapchat. Man kan hålla päronen på Messenger och Facebook. Insta. Alltså vanliga Insta. Men jag tror jag har min familj på nära vänner. Men jag lägger inte ut något sjukt på nära vänner. Jag vet inte vad du lägger ut på nära vänner. För jag är inte inbjuden. Jag är med i dina nära vänner. Ja. Ja, det är bäst för dig. Eller är du? Jo, det är du. Jag har aldrig sett att jag lägger ut någonting på nära vänner typ. Jag gör det väldigt sällan. Ja, det gör det väldigt sällan. Nu blev du osäker. Jag måste kolla. Har du blockat mig? Nej. Alltså, kommentera. Anyways. Ja, men, det här måste vi reda ut. Kommentera om ni har era föräldrar på nära vänner på Insta. För jag har inte det. Och jag skulle nog gissa att de flesta inte har det faktiskt. Ja, men jag är speciell. Jag är unik. Jag vet. Du är ett unikum. Va? Jag kände för att säga det. Okej. Nej, men återigen, då har vi lagt ut på nära vänner och sånt där. Vi har haft många omröstningar, diskussioner, heta diskussioner och sånt där. Och till slut landar vi i det här namnet. Du ligger på mina nära vänner. Yes, I made it. I made the cut. Och vad är det här namnet då? Det är det? Har vi bestämt oss nu? För att när vi sitter här nu, jag tycker det. Vi kör på det. Det är därför vi ska berätta varför vi väljer att heta så här. Folk kommer tycka en sak och då kommer jag säga att de inte ska tycka så. Sen vet jag inte varför vi gör drama av det här just nu, eller för att för det står ju namnet. Det är namnet. En stor grej. Nej, men det står ju namnet på avsnittet när de lyssnar. True though. Okej. Så de vet ju redan. Jo, men för jag menar att det jag säger nu, det måste ju vara det som står sen. Ja. Så jag har bestämt det nu. Okej. Jag tror Virvel kan inte prata varför hans podd för. Nino och Julia, de där som dansar. Och då är förklaringen så här. Många har kanske sett oss
i sina flöden, men vet, scrollat förbi för man kanske inte noterar oss. För man inte tycker om dans. Men nu får du inte vara så kritisk. Okay. Det handlar ju mer om att typ låt säga du kollar ju på den här sjuka sminktjejen som har så. Det är en kreatör som gör sminkvideo som är galen. Ja, du vet ju inte vad hon heter. Nej, jag exakt, inte, det är det jag menar. Varje gång jag ska berätta om henne så är det så här, men gud, vet inte vad hon heter. Men hon som gör de här galna sminkvideorna. Precis. Och lite så är våran grej också. Vi får alltid höra ni är de där som dansar. Och till och med igår när vi var ute och spelade in, då var det några som bara hej, det där är de som dansar. Så det är liksom blivit våran grej. Så när vi presenterar oss ibland, Nina och Julia. Vad gör ni då? Men du vet, vi är de där som dansar. Jaha, är det ni? Det har liksom blivit så. Så det innebär inte att den här podden ska handla om dans. Det ska handla om oss. Och vi är dansare. Och så därför blir dans absolut kommer komma in för att det är vårt liv. Men det ska handla om oss. Och de andra namnen vi hade som förslag, de var jätteroliga, jättebra. Och alla skickade in så bra förslag. Men då hamnar man lite i så här övrigt facket på något sätt. Jag vet inte, vi har ju våran grej. Det hade väl blivit att vi hamnar kanske, vad ska man säga, smälter in med alla andra poddar lite grann. Det sticker inte ut liksom. Och då blir det också konstigt i varje avsnitt då, för någon som kanske inte vet det eller kommer in första gången. Ska jag då förklara varje gång att jag är dansare? Precis. Ifall jag berättar om, jag hade klass i morse, då kommer de bara, what? Vi var då? Ja, pluggar du? Nej, jag dansar. Så ibland är man danslärare. Det blir så, vi får alltid höra, men ni är de där som dansar. Ja. Därav namnet. Och våra kompisar tycker ju 50-50. Vi hade ett annat namn också. Och 50% röstade på det. Och 50% röstade på det här. Så 50% hatar oss just nu. 50%, I'm sorry. Jag var helt med dem först. Ja. Jag var 100% säker. Och sen bara jag kände i magen, we just make it work. Ja. Folk fattar. Folk fattar. Jag gillar att du försöker intala dig själv. Fattar ni? Fattar ni hur jag tänker? Fattar ni logiken i namnet? Förstår ni hur jag tänker? Du vill inte skrämma bort folk med namnet heller. Att det bara ska handla om dans. Det var det som var det kluriga. Det var det som var och nu, alltså just den här stunden när vi sitter och spelar in det här. Vi vet ju inte om vi har skrämt bort folk eller inte med namnet. Nej. Det får ju tiden utvisa. Men jag tänker också, som du sa innan, man trycker kanske inte på den här podden om man inte vet att vi vilka vi är. Nej, jag tror man inte gör det. Någon kanske trycker in och bara, Nina och Julia, och då är ni supervälkomna. Vad är det för knasiga människor? Jag tror de dansar. Är det de där som dansar? Om det är någon som lyssnar på det här och lyssnar på oss för första gången eller kollar på oss för första gången, välkomna och kul att ni är här. Jättekul! Välkomna, alla är välkomna till vårt rum här. Tänkte du säga något annat eller? Mitt kryp in. Jaha. Vad tänkte du säga? Det lät som du var på väg någon annanstans. Jaha. Nu låter det som jag skulle säga något dumt. Nej, vi har varit ute på turné hela sommaren med Albatraus. Och då har ju Nora, ena artisten, har ju sitt mellansnack på Rave i mitt garage. Då säger vi att ni alla är välkomna på Rave i mitt garage. Nej, det var inte det jag tänkte säga. Men det kanske ligger i så här mitt undermedvetna. Jag tror det. I've been on tour for a long time, you know. Det är också en grej för att starta den här podden, för att vi är knäppa och det känns som att vi får komma fram på något sätt ibland. Och då menar du att vi inte är knäppa på YouTube annars? Vi är alltid knäppa, men jag skulle vilja säga, det här kanske låter jättekonstigt, att jag är dålig på ord. Så därför är det jättebra att starta en podd. Jag är dålig på att uttrycka mig själv. Jag uttrycker mig själv genom rörelser. Så det är den rädsla jag har för den här podden, att jag kommer bli missförstådd för att jag är dålig på att uttrycka mig och förklara saker. Det är därför du har mig, för jag vet vad du vill få sagt ibland, men du hittar inte orden. Nej, jag är jättedålig på att hitta ord. Jag ser alltid saker som, jag ser inte dumma saker, det är bara att jag inte får fram det jag egentligen menar. Nej. Så det jag skulle säga var att jag har ingen aning vad det var. Jag har tappat bort det för länge sedan. Och det här händer flera gånger per dag med Julia. Det är liksom det är så här att leva med dig. Ja, jag vet. Vad var det jag skulle komma med det? Jo, jag sa att det känns inte som vi får komma fram. Vi är ganska... Jo, det var det jag skulle säga. Nu.
Alltså min hjärna. Alltså du ska se. Jag skulle vilja ha film på vad som händer med min hjärna. Jag ser det som en gubbe. Som bara ja just det. Ja just det. Ja han är blå om du undrar. Jag ser han framför mig. Den här blå. Jag vet. Du är sjuk. Ja jag vet. Okej, vad ska jag säga nu då? Att, jo. Det känns som vi inte får komma fram på alla våra plattformar. Jag tror inte du kommer fram just nu heller faktiskt. Du kommer inte fram till något i alla fall. Nej men, jag gråter. Ja, det här går ju bra. Jag skulle säga att jag tycker att vi är ganska sköna. Jag tycker vi är ganska sköna. Snacka om självmord. Jag tycker vi är ganska roliga och härliga. Jag tycker det är ganska kul att umgås med oss. Därför tycker jag det är kul. Vem fan säger så om sig själv? Därför jag säger inte om man kan säga så här. Därför jag sa att jag är rädd att folk ska eller så här, inte förstå vad jag menar. Nu är det tydligt. Hur ska jag säga det då? Jag tycker vi är ganska enkla och sköna. Därför tycker jag det kan vara kul att hänga med oss på det här sättet också. Okej, om vi vänder på kakan då. Tror du någon som säger om sig själv att men du är nog ganska svår och tråkig att hänga med? Nej men, jag fattar inte vad jag menar. Jag fattar vad du menar. Jag menar att vi är enkla människor. Ja, och vi kommer inte fram på andra sätt. I dansen, då är man som dansar, man pratar inte, man bara och sen när vi har YouTube, då är det så fortklippt liksom. Här sitter vi och bara chillar och bara hej, välkomna. Man får lära känna oss. Jag tror inte många gör det. På tal om att vi är så jävla sköna och grymma på alla sätt och alla älskar att umgås med oss. Vi var ju Toastmasters i somras. Speaking of, första gången. Ja, vad ska du säga om det då? Jag var fett skön, eller vad ska men vi fick bra betyg. Det där var också självgott. Nej men jag hakar på ditt spår. Ja, man kan alltid göra bättre. Nej men jag är faktiskt väldigt nöjd med vår insats. Men jag var nervös innan. Jag var jättenervös. Men det var, när man väl var i det var jäkligt kul. Ja, då var det så här att en av mina närmsta vänner, Nathalie. Shoutout till Nathalie och Niklas. De gifte sig i somras och jag var brudtärna och vi två var Toastmasters för det här bröllopet. Och det skulle vara ungefär 80 gäster, jättefint bröllop och Nathalie då, hon jobbar ju liksom inom event. Så vi kände ju liksom att det här, vi kommer ha press på oss. Vi förväntas leverera bästa. Det roliga var också att du och jag sa till varandra när vi hörde att de har förlovat sig eller att de skulle gifta sig. Vi sa till varandra, om de frågar oss om Toastmasters så är svaret nej. En vecka senare kommer de hem till oss och så ställer de sig och så frågar de så här: vi har tänkt på en sak. Och vi bara oh no. Och så bara, om ni vill vara Toastmaster, säger de så jättegulligt. Vi bara, ja men självklart. Och så sen började ångesten liksom. Nej men så vi 1,5 år har vi ändå berättat om att vi skulle vara det. Och då tänker ni, ja men då är ni förberett i 1,5 år. Nej. Nej, inte riktigt så. Nej, det så jobbar inte vi. Men vi hade jättekul. Jag säger inte att jag är nöjd. För nej, men det är klart du inte är nöjd. Jag är aldrig nöjd. Nej. Men jag hade kul. Sen finns det alltid några notes jag har som vi kunde förbättrat. Men det var första gången. Och det var jättekul. Och det var ett fantastiskt bröllop. Det var helt otroligt bröllop. Ja, det sjukaste bröllop det var jag några veckor sedan. Typ 3-4 veckor sedan. Sen har jag i och för sig bara varit med på 2 bröllop så att jag hade inte jättemycket referens. Nej men det var ett otroligt bröllop. Vilken dag. Okej, men jag har en till sak att ta upp i dagens avsnitt. Okej. Vi ska flytta. Det ska vi. Och då är det så här, vi har en större etta idag på 37 kvadrat. Och där har vi bott i nästan 7 år. Det är sinnes. Ja, 6 år i alla fall har vi bott där. Det är ett mirakel att vi inte har slått ihjäl varandra. Ja, så vi har alltså bott på den lilla ytan 2 personer i så många år. Men den är väldigt fin, vår lägenhet. Den är jättefin, nyrenoverad, fantastisk lägenhet. Det saknas bara ett sovrum. Det saknas bara ett sovrum, ja. Och det har ju funkat jättebra. Ja, det är det som är så sjukt, att det har verkligen funkat jättebra. Alltså tänk på pandemin, vi jobbar hemifrån, vi har repat hemma, skapat danser, vi har gjort allting hemifrån. Jag sa till dig senast igår att har vi klarat att bo i den där ettan i 6 år, då kommer vi klara vad som helst. Ja. Sen känns det också lite nostalgiskt att lämna lägenheten. Vi har ju växt så mycket
i den lägenheten. Men tänk allt vi Våra gått resa igenom. liksom. Ja, men tänk allt vi gått igenom i den här lägenheten. Det är som en hel säsong av Friends. Ja, det är det verkligen. Nej, typ inte en säsong bara. Det är nästan hela serien. Jag menar hela serien. Ja. Jag menar det. Ja. Som sagt, kan inte ord. Nej. Ja, och ja, men då är det ju så att vi har du har stått i bostadskön väldigt länge. Ja, det var min mamma som tvingade in mig. Ja, tack så mamma. Rekommendation om ni bor i Stockholmsområdet, eller kanske man bor i andra städer också. Jag vet inte hur lätt det är att få lägenhet. Men i Stockholm är det ju bostadsbrist liksom. Ställ er i bostadskön. Det är ett tips alltså. Jag hade inte gjort det, så jag har stått där i bara 2 år nu och det leder inte mig någonstans. Men då kan jag ge ett annat tips också. Det här är inget samarbete, men jag står både i bostadskön, bostadsförmedlingen i Stockholm. Och jag kan säga så här nu i efterhand. Jag önskar hade ställt mig ännu tidigare. För det kostar vadå? 199 per år. Det är 200 spänn per år. Det är väldigt billigt. Och även om du har ditt, låt säga, vi tänker du och jag då, worst case scenario. Vi bor tillsammans i en köpes och så skiter det sig. Och så ska vi splittra. Vi kommer ännu mer transparent. Jag gillar att vara transparent. Jag äger ju inte lägenheten på något sätt. Som vi bor i idag? Nej, det är faktiskt dina föräldrar som äger den. Ja. Så jag hade inte fått med mig några pengar whatsoever. Nej. Vart ska jag ta vägen då? Ja, men då hade jag ju stått 10 år i bostadskö. Så jag hade kunnat fixa lägenhet på så sätt. Ja. Men anyways, det var inte det jag skulle tipsa om. På tal om bostadskö i andra städer. Dibs är en sjukt bra tjänst. Okay. Då betalar man typ, jag tror de har höjt nu till 39 kronor i månaden. Och då kan du via den sidan signa upp dig på bostadsköer över hela landet. Jaha, visste inte jag. Har du gjort det? Ja. Jag har signat upp mig på massa. Du borde också göra det. Tycker jag. Det som har hänt nu då, det är i alla fall att vi har fått ett förstahandskontrakt. Och på en större lägenhet. Det ligger nära där vi bor idag och vi tycker om området jättemycket. Men framförallt, vi har ju varit ute efter det större eftersom vi jobbar hemifrån mycket och har förvaring, sovrum. Så den här är på 55 kvadrat, en 2. Byggs just nu, så är det en hel nyproduktion. Japp. Trevligt. Så då har vi valt att sälja våran etta och flytta in i den här. Och vi ska flytta in i den väldigt snart. Och det här bestämdes liksom, eller allt det här bestämdes på en vecka. Ja, det gick sjukt snabbt. Först fick vi besked om att vi är aktuella för lägenheten och det var så här: wow, en chock, okej. Skickade in allt vi behövde och det var ju en process på typ 3-4 dagar. Och sen fick vi den helt plötsligt. Vi bara, aha. Och 2 timmar senare ringde vi mäklare. En dag senare fotades den och samma dag var den ute. Ja. Så helt plötsligt så vändes livet bara boom. Du vet så här, vi ska flytta. Så det var inte, vi har velat flytta men inte planerat så sett. Nej, det har vi inte. Så nu säljer vi vår lägenhet. Ja, och det är ju ett jätteäventyr. Nu ska vi flytta in i en större lägenhet. Det känns som att jag helt plötsligt blir vuxen, jag vet inte. Ja, det känns som att man kliver in i vuxenlivet lite grann. Finally. Och nu är jag vi båda är 31. Ja, det är dags. Det är dags. Men jag har känt att det var dags så här då. Ja, nej, nu kan vi prata med hur länge som helst, men det är podden till för också. Ja, men we got time. Ja, kör we på. got time. Ja, okej, men nu ska jag också vara lite djupt då. Vänner och sånt. Alltså, de går vidare i livet, de gifter sig, de skaffar barn, de köper hus, lägenheter, reser. De liksom tar nästa kliv i livet. Och du och jag har ju lagt allt vi äger och har på vårt liv. Alltså, på vår business. Ja, precis, det var det jag ville komma till, vår business. Ja, vår business. Vi har, alltså, om vi har haft pengar, då köper inte vi en bostad. Vi har åkt till LA och dansat för att träna. Ja. Så vi har lagt allt, alltså varenda blod, svett, tårar, varenda krona vi har vi lagt på våran business. Alltså vi båda estimerar ju att LA-resan som vi gjorde i våras, att vi hade budgeterat 150 000 för den resan. Men jag skulle gissa på att den hamnar någonstans strax över 200. Jag vill inte ens veta, det är så orimligt mycket pengar så att sen är det extremt dyrt där borta. Det var extremt priserna dyrt. Nu är överallt, det är jättedyrt. Men anyways, det jag skulle komma fram till är att jag känt att jag har behövt ta något nytt kliv i livet som inte har med business att göra, som inte har med min jobbsida att göra, för allt i mitt liv är jobb. Alltså man är ju dansare 24/7. Vi jobbar 24/7. Och jag har alltid tyckt om det, men nu på senare tid har det varit så här, ja men vem är jag när jag inte jobbar? Förstår du vad jag menar? Jag fattar.
För vi jobbar hela tiden. Vem är jag? Vi chillar inte bara hemma. Det sker någon gång. Men alltid en dator uppe eller en telefon och sitter och jobbar eller står och korrar någonting. Eller korra är när man koreograferar, by the way. Det här uttrycket kommer komma. Vi får lyssna på en ordlista för uttryck som kommer komma. Och då har jag känt det. Och när vi fick det här då blir det som en sten som lossnar. Jag är också lite rädd att flytta. För det är också så här, vi flyttar från en bostadsrätt till en hyresrätt. Jag har aldrig gjort det innan. Men nu har jag pratat med många och de säger att det går att byta och sånt i framtiden. Att det är bra att komma in där också. Det självklart hade jag velat köpa något, men det har vi inte råd med. Nu känns det som att du vill säga något, det ser jag på dig. Jo, för det som hör till också med att det är läskigt att flytta till den här. Det som är med förstahandskontrakt och nyproduktioner, det är att, eller i vårt fall i alla fall, och de nyproduktioner som vi har anmält oss på, då får man inte komma på någon visning. Normalt när du köper lägenhet i nyproduktion, då bygger de oftast en studiolägenhet, eller de har studiolägenheter på en 1, en 2, en 3 eller vad de nu har i huset, så man får kika på den i alla fall. Men här finns det inte ens det. Så det enda vi har fått sett är bilder, och så finns det en 3D-rundvandring. Bara det att de har såklart gjort 3D-rundvandringen i 3:an, eller 3:orna som kommer vara i huset. Det är lite en AI-ritning typ. Ja, man kan promenera runt i lägenheten. Ja, men och kontrollfreak som jag är, så har jag känt liksom att det är ju jobbigt och inte veta exakt hur det ser ut. Alltså enda jag ville att gå in i lägenheten. Ja. Men jag är också så redo för nästa steg. Jag behöver det för att få en bättre livsstil. Man lever ju i en kappsäck. Vi reser mycket inom jobbet. Det är fram och tillbaka. Det är träning och det ska korra. Så man känner att, och bor en etta då blir sovrummet blir samma som liksom precis där man jobbar. Det finns inget separat att nu går jag och lägger mig. Och bor vi en etta också då har vi fått gå upp samtidigt, gå och lägga oss samtidigt. Yep. Och vi har lite olika rutiner. Ja, och jag skulle vilja också att jag känner att jag inte kan ha vilka rutiner jag vill, för att du lever ju där också. Ja. Så vi får ju samma rutiner. Och nu känner jag att vi kan äntligen bli vuxna och få ett sovrum. Så det känns helt fantastiskt. Jag är så taggad på att flytta. Samtidigt är det ju sorgligt, för vår lägenhet är så bra och så fin och ligger perfekt. Och den som köper den, alltså grattis. Men det som är positivt är att vi ska ju bo kvar i samma område. Ja. Det är bara 2 stationer bort. Ja, och jag är så lycklig att vi har fått den här möjligheten att flytta. För jag har känt i flera år att hur ska vi kunna flytta? För vi kommer aldrig ha råd att köpa något större. Just med priserna i Stockholm, det är helt ja, och jag har känt den paniken att hur ska vi göra? Jag kommer vara fast hela livet. Så därför är jag så glad och tacksam. Och då kommer det till nästa grej då. Och då kanske folk tycker jag knäpper i huvudet, men det får vara så. Då har man lagt ut så här på Instagram och bara liksom, att vi säljer vår lägenhet. Liksom, annonsen ligger ute på Hemnet, gå och köp den liksom. Och då har vi fått så många vänner, alltså dels kommentarer om att vi ska flytta, men om så många vänner eller bekanta som har så här: oh my god, och flyttar ni till LA nu? Eller vart ska ni? Och är du utomlands? Och vart tar ni vägen? Vart är det hypat? Och då har jag svarat lite hypat tillbaka. Samma område men bara större. Och då får man typ en tumme upp eller en gillning eller så här. Jaha. Men vadå jaha? Det är jättestort. Jag är jättelycklig för detta. Varför förminskar du det? Och vadå flytta till LA? Vänta lite. Vet du vad det kostar att flytta till LA? Dels kan vi kan inte ens börja diskussionen om green card och visum och la. Det ska vi inte ens gå in på. Men nu kan vi dra lite kort och så, för jag vet att det är många som har de förväntningarna på oss, och att det är många som varje gång vi har varit där och kommer hem så säger man, men ska inte ni flytta dit då? Ja, och det hade varit det, alltså det är typ min största dröm. Och då blir också så här en annan sida då att tror folk att det går så bra för oss att vi tycker om att vi är så duktiga att vi kan flytta till LA? Ja, jo. Ser de oss så? Ja, tack. Men alltså jag skulle behöva bli miljonär. Alltså om jag är rädd för att flytta i Stockholm, men för priserna, alltså vet ni priserna i LA eller USA eller alltså. Men jag kan ju gå igenom kort då processen från vad jag har hört från andra som har gått igenom det här för att få visa för att kunna jobba i USA. Och
för oss då som vi behöver ett underhållningsvisa eller vad det heter, för det är massa olika. Och då ska du först och främst kosta det typ ungefär 100 000 svenska kronor att ansöka. Och sen vet jag inte vad som kostar vad, men du behöver också en advokat som hjälper dig med ansökan, för det är inget du kan göra själv från vad jag har förstått. Och även om du betalar de här typ 100 000 är det ingen garanti att du kommer bli godkänd. Så det är en gamble. Än 100 000. Vad sa du? Det är mer än 100 000. Ja, 100-120 000 har jag hört ish. Okej, jag har hört över, alltså 120 minst. Ja. Och sen då för oss som är inom underhållningsbranschen, då behöver du vad ska säga, som när du har referens när du söker jobb. Det heter något annat. Testament typ, eller ingen aning. Ja. Du behöver i alla fall att någon som sitter högt upp i branschen där borta och i LA i vårt fall liksom testifierar att de behöver oss. Nej, men så här, ja men jag vet vem Nino är, han är grym dansare, han behövs definitivt här borta liksom och, ja. Och låt säga att du fixar det, du har råd och betalar här, du ansöker och du får allting godkänt. Då gäller bara det visat i 3 år och du får då bara jobba inom det som ditt visad gäller, vilket i vårt fall skulle vara då dans. Så till exempel jag som gör lite filmuppdrag och så åt andra, det får jag inte göra då. Nej, och jag skulle inte kunna, och då kommer man till nästa problem att det är så dyrt att bo i LA. Vi säger att du har en hyra på 30 000. Om du ska ha låg standard så tror jag kan komma undan med allt från 2 000 till $4 000. Dollar, ja precis. Så mellan 20 och 40 lax i hyra. Sen ska du ha bil på det. För du måste ha bil i LA. Du tar inte runt med det innebär kollektivtrafik. Att vi skulle behöva dra in en väldigt fet månadslön båda två. Vi skulle behöva mycket pengar. Men jag och du får inte, som du sa, man får inte extra jobba som något annat. Jag kan inte ta ett extra jobb på ett café till exempel. Nej, men jag var där för några år sedan i LA. Varit där i flera vändor. Och då snackade jag med en av Justin Biebers dansare, han Michael. Och han berättade för mig så här, men han bor i något så här townhouse. Han har någon Audi typ A3, något så här mindre, men inte ny men bättre begagnad. Och han sa liksom, för att bara gå runt liksom och överleva så behöver han typ 100 000 svenska i månaden. Bara för så här, gå runt. Då liksom här, lever inte lyxigt på något sätt, inget så här extraordinärt, utan så här, ja men bor väl okej liksom och kör en schysst bil, men ingen liksom Range Rover liksom. Nej. Och det är därför jag blir, och hade jag haft möjligheten, hade jag haft såna pengar, wow, vilken fantastisk grej, alltså största dröm. Men det som blev nu då när folk så här antog att vi skulle göra det, då blev jag så här, vänta lite, nu förminskar du min dröm också. jag blev typ, jag vet inte vad, återigen här, jag vet inte hur jag ska förklara mig själv, men jag blev typ lite upprörd och lite ledsen när folk inte tyckte det var bra nog att flytta till större i Stockholm i samma område. Man bara, det är en jättegrej. Men det är klart att det känns konstigt när det känns jättekul för oss och en stor grej för oss. Men andra förväntade sig något större. Ja, och det är jag också lite ledsen så sett att folk förväntar sig större från mig. Varför gör ni det? Jag är en vanlig människa. Va? Eller antar folk att jobbar man med jag tror också det. Jobbar man med sociala medier, då tjänar man jättemycket pengar. Ja, och det är en myt som jag vill krossa direkt. Ja. Vi var på konsert häromdagen. Vi har varit på mycket konserter senaste tiden. Kul. Skitkul. Och då var vi och såg Morgan Wallen i Tele2. Nej, inte Tele2. Jag blandade ihop den här. Det gjorde vi häromdagen också. Strawberry Arena. Ja, Morgan Wallén menar du? Som har ett hallon som en logga. Som ingen förstår varför. Nej, det är konstigt. Och då satt vi bredvid en snubbe. Då började folk fråga så här, men vad jobbar ni med? Och då kom jag in på att vi är dansare och vi jobbar med sociala medier. Ja, exakt. Och så gick han in på Insta. Och då sa han en kommentar som jag fastnade. Han sa, ja men fasen, ni har ju över 200k på Insta. Ni lär ju tjäna en del deg. Det kanske är så att folk antar det. Jag vet inte. Alltså så här då. Bara för att jag har
låt säga att som vi nu då, vi har över 200 000 följare på Insta. Det är inte så att staten bara, ja men nu har ni nått över 200 000, här får ni 50 000 utbetalning varje månad. Det är ingen som betalar oss med pengar för att vi har mycket följare. Alltså, eller indirekt så blir det ju det via samarbeten och så, men vi får ju inte några pengar av Instagram för visningar och sånt. Nej. Inte några pengar heller. Absolut inte. Det spelar ingen roll, vi har 1,5 miljoner följare på TikTok, men det ger ju inte oss pengar. Alltså samarbeten absolut, när det står betalt samarbete, men enda ställena som eller plattformarna där vi genererar intäkter från visningar, det är YouTube och, hör och häpna, Facebook. Ja, men vad är det för kronor? Nej, det fick faktiskt en gång. Ja, 0,01 tror jag minns en. Nej, vi fick en gång typ en 1000-lapp. Har vi fått det? Ja, jag vet att en gång var någon som gick viral på Facebook Reels. Okej, för jag vet att när jag såg någon utbetalning på Facebook så var det 0,01. Ja, men då åker vi till LA. Woohoo! Nu är det faktiskt dags för oss att runda av. Är det så? Vi har poddat alldeles för länge, en timme. Ja. Men det här var ju trevligt. Det här var skitkul. Fan, vad taggade vi på. Till. Jag längtar till nästa vecka. Jag fick ju massa energi nu. Oavsett om ingen kollar på det här och lyssnar så var det ju ganska trevligt för oss. Det här är ju typ vårt sätt att umgås nu. Det är ett jävligt skevt sätt att umgås. Men jag tyckte det var kul att se dig. Detsamma. Kul att snacka. Du hade ett litet förslag. Vi har försökt bygga en struktur då på så här, hur vi ska bygga upp avsnitten. Just det. Och då hade du ett förslag på hur vi ska avrunda avsnitten. Okej. Ja, men lite kontext till det då. Det här kommer heta veckans googling. Och det är nämligen så att jag googlar allt. Yep. Eller frågar ChatGPT liksom. Du kan inte bara så här låta saker vara. Nej, jag googlar allt. Alltså allt från så här, kan ekorrar kommunicera med varandra till hur funkar det, hur långt är det exakt till månen i centimeter. Alltså, och då vill jag köra veckans googling. Och det innebär att man går liksom bara in på sin Google. Och så ser man vad man sökte på, om man hittar något som är lite unikt. Ibland kanske det inte blir någonting, men oftast har jag något knas i veckan som bara är så här lite skumt typ. Ja, men då har jag några knäppa från veckan. Jag ser vad du har. Alltså, och det här håller vi hemligt för varandra hela veckan. Och vi får inte heller göra oss till att googla på sådana skumma saker, utan det här är 100% äkta. Japp. Börjar du? Alltså jag har ju en hel del här. Jag vet inte, ska jag bara plocka ut eller? Alltså plocka ut tre random. Det får inte vara typ så här, alltså något normalt, utan något random. Random? Ja. Veckans googling för Nino är... Vi börjar sjukt här då. Operera bort bröst. Jag sa ju att det här är en grej. Det här är en grej. Det är inte bara jag. Och du bara, det är tråkigt, ingen kommer fatta. Jo, det här är jättekul. Varför googlat på det? Nej men, ifall ni har missat det, eller ni som kollar på YouTube, men min mamma har nyligen fått bröstcancer. Och hon fick det igen, tänkte jag säga, men det är ju igen för att hon hade det för 20 år sedan. Och då har de opererat bort bröstet som hon hade bröstcancer i. Och det finns ju en läkarterm för att operera bort bröst. Då vill jag hitta den. Jag tror man säger mastektomi. Oj. Men det ligger ett T där som jag inte fattar. Okay. Så om man läser det, då är det... Nu var ju inte din googling lika rolig längre. Nu är det mastektomi. Du har aldrig hört talas om det? Nej, men nu var ju din googling ganska hemsk. Nu bara du droppar en sån här jättehemsk grej när vi ska sluta. Det här får vi prata om i ett annat avsnitt. Ja, det kan vi göra. Ja. Absolut. Men det var inte din kul längre. Då har du någon annan då? Det var ju hemsk. Men roligt när det inte var kontext. Jag vill inte att ni ska tycka att det är så hemskt, för att det är väldigt positivt allting just nu. Ja, men spara det till ett annat avsnitt. För det är ändå, vi vill inte bara prata igenom, det är en allvarlig grej. Ja, och sen har jag googlat vad en Porsche 918 Spider kostar. Tråkigt. Och sen har jag googlat Lundell Spa. Ska vi gå på spa? Kul att du säger det. Är det nu du överraskar mig med en spa? Nej. Är det får väl åka dit då. Nej men familjen Lundell. Jaha. Ja. Jag trodde det var något nytt. Jag kollar ju på deras byggprogram som de har. Och då i senaste säsongen höll de på att bygga ett spa, men det blev aldrig färdigt. Men nu är spat färdigt, alltså i deras hus då. Ja, det är inget man åker besök liksom. Jo. Va? Man kan boka spapaket. Va? Ja, jag tyckte också det var lite weird. Var du hemma hos dem? Ja, fast det är ju en separat del då, så du kan inte komma in i huset och en egen ingång och allt. Jaha. Men det är fortfarande deras uppfart och allting och... Jaha, okej.
Jag har ju typ 10 stycken då, men jag kommer välja ut de mest random. Fille i Hercules röst. Jag vet exakt varför du googlade det. Sen, och det är ju då för att karaktären Fille i Hercules, jag ville veta vem som gör rösten. Ja. Vad är egentligen Ivar? Är inte det paprika, mosa jo, typ? Jag bara, vad är det egentligen? Alltså, varför är det så starkt då? För det är ju starkt. Ja, det stod att det var typ så här aubergine och paprika och grejer. Och vissa... Ivar blir ganska milt. Det finns väl en Ivar som är stark också? Jaha, okej, det finns olika. Det är nästa googling. Och sen har jag... Hur gammal är man när man är född 2009? Varför kunde du inte slå dig själv för? Jag går snabbare och googlar. Nej, vadå? Men det jag menar, jag googlar allt. Finns älg i Kalifornien? Okej, och varför googlar du det för? För att Nathalie sa att de hade sett en älg på när de var i Kalifornien. Ja, vad var svaret då? Det verkar inte så. Så Nathalie, om du ser detta och hör detta, jag tror inte det var en älg. Tack så jättemycket för att ni har lyssnat på första avsnittet. Nu vet jag inte hur det funkar på Spotify och så, för det är helt nytt för oss. Men jag tror man kan följa podden, eller det finns väl säkert någon motsvarighet för att prenumerera på podden. Säkert. Så gör det. Om ni vill höra nästa veckas avsnitt också, så får vi se vad det handlar om. Det gör vi, och så får ni höra så bra så länge. Och glöm aldrig bort att ni är grymma precis som ni är. För där är ni. Ta hand om er. Hej!